Jag ska slå in och ge bort en klassiker. Jag ska helt enkelt fylla en vanlig lussebulledeg med massa godsaker och ge bort i present. Kavla ut den första. Jag ska fylla den här granen med lite smör och riven mandelmassa. Vidare med torkade tranbär, pistagenötter och lite vit choklad såklart. Och nu ska vi göra ett lock på det här egentligen, så jag kavlar ut den andra degen som jag har sparat. Och nu ska jag visa hur man får till formen på själva granen. Och de här kan man snurra ihop sen och baka ut bullar av. Och nu ska vi snurra till de här fina julgransgrenarna här. Ju liksom skarpare man får till formen, desto bättre kommer slutresultatet att bli. Så att när du just snurrat färdigt, så liksom dra ut armarna och forma dem liksom. Och nu återstår det bara att göra den här lilla julstjärnan, och det gör jag faktiskt av överbliven deg. Och den ska tillagas i ugnen ungefär 10 minuter. Då har vi min lilla julgran här som jag ska lägga i lådan. Som jag har klätt med lite smörpapper som ni ser. Så där, och sen knyter jag ganska hårt. Sen tar jag en sån här fin liten kvist och trycker in lite galant. Så där, den skulle ju vem som helst bli glad för.